Jonas där sen när han är klar kan vi snabbt lämna över till Johan med plangering nummer ett. Vi ska se här nu när de tar... Nu står vi här vid trancherbordet och det här är ett fantastiskt moment. Dels därför att man kommer så nära publiken och här får jag liksom tränga mig fram mellan instagrammande och twittrande kameror till höger och vänster. Men det som är lite kul att se är ju också att med den här målmedvetenheten liksom bygga upp rätten som man har övat på i så pass kort tid som den rör sig om. Det här är ju råvaror som de fick reda på i väldigt nyligen. Och ändå då hinna dels tänka ut vad man ska göra med rådjuret och hur man ska lägga upp det och vad man ska ha till den här. Och nu så ska vi se då dels de sista delarna, men det som jag också tycker är väldigt fascinerande är att se det här porslinet som de har valt att använda. Och det här skulle vi ju kunna prata om hur länge som helst, men det är väl dags att gå tillbaka till mina kära kollegor en bit bort här.